Vi har fått larm om pågående skottlossning. Någon som går runt med tungt beväpnad, verkar som. Hoppa in, kollegan. Ska köpa med bilen. Ah, han hugger, eller? Vi har larm om pågående väpnat rån. Nu kommer de ju. Ta dem. Vapen. Aj, jag sköt kollegan, tror jag. Jäklar vad det gick fort. Nu har vi getaway-drivern. Ska vi försöka ta i kapp han? Jag tror det var deras förare, för han åkte verkligen vid precis med oss. Blåbil var det. Ja, det var länge sedan. Ja, de har fått tag i han. Där är han. Han har bytt bil. Eller försöker byta bil. Ja, vi har vapen här. Vi vet fan inte om han också är beväpnad. Hörru. Okej, han sprang ut. Fan, kom han ut där? Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Svensk Polis i GTA. Och som ni ser så har vi fått in snö. Tidigt kanske många skulle säga. Men jag vet inte, jag har fått sån feeling nu att det är dags för jul och snö och hela den årstiden. Så jag tänkte vi drar igång det på en gång. Alltså ibland är det ju rätt tidigt med snö, nu är vi väldigt tidiga. Men jag tänker den här videon kanske kommer upp lite senare, spelar in den. Och förhoppningsvis så har jag förutspått framtiden. Plus att jag gillar hur allt ser ut med snön i detta. Alltså polisbilarna, uniformerna, allting. Allt blir bara bättre och snyggare när det är lite snö i spelet. Så vi kommer åka en kvällspatrull med kollegan och ta den larmen som kommer. Det är en helt vanlig patrull, vi kommer ta det ganska lugnt. Försöka hålla det lite mer realistiskt. Varje gång jag säger det så går det åt helvete. Jag ska lägga in en hastighetsmätare också så att ni ser det. Så att ni ser att jag faktiskt tar det lugnt. Just nu kommer snön inte påverka körningen eller handlingen på bilen. Men jag tänker att vi kanske ska lägga in det någon gång framöver. Så att det tar längre tid att bromsa och att det är halare och sånt. Jag vet att vi körde det förra vintern. Det är många vintrar vi har kört svensk polis i GTA och med snön och allt. Men det är ju, ja. Det här ska bli kul, jag tror det kommer vara mer trafikolyckor och sånt. Men vi har strulat på larm och se vad vi får. Vi har första larmet för dagens patrull. Det är en bil som har blivit överlämnad ute på gatan. Kanske att han har kört fast i snön eller något. Får åka dit och kolla vad det är som förstår. Och han ringer bergare då. Jag vet när det var snökaos, jag tror jag berättade om det förra vintern när det var snökaos i Göteborg och jag skulle ta mig hem från jobbet. Det var jäkligt mäckigt kan jag säga. Helt otroligt att jag ens lyckades ta mig till jobbet. Och på den tiden hade jag en framhjulsdriven bil som hade typ 300 hästar och 400 i vrid. Och allt det i framhjulen gjorde det inte helt lätt att ta sig fram. Jag övervägde i vissa dagar där till och med att ta föräldrarnas bil framöver fyrhjulsdrift så att jag kunde ta mig fram. Alltså det är två olika världar. Jag hade aldrig tänkt på det här med bilar, att det kan vara så stor skillnad för en som faktiskt hamnade i de situationerna. Alltså fyrhjulsdriven SUV med alltså bra däck kontra en framhjulsdriven som bara spinner. Ja, i olika världar. Vi ser, den är lämnad utanför. Ska se. Nu är det ändå någon som har lämnat den inne på sin... Vad ska man säga? Det här är kanske inte ett blåljusärende egentligen. Eller så att vi åker blåljus dit. Men all right, vi går ut och kollar lite. Och just det, som ni ser, vi har fått på en mössa på gubben och även en lyvtröja. Den här står ju inte jättedumt, eller? Det är väl kanske att de som tar sopor och sånt inte kommer förbi med sin lastbil eller något, jag vet inte. Nej, det är svårt att få bilen och den lur. Annars tycker jag faktiskt att den kan få stå kvar. Eller? Target vehicle license plate. Det var jag som inte tycker det är en lur för det här. Så dumt det står han väl inte. Så vi gör så att vi... Nej, jag tycker vi rullar vidare. Det är någon granne som har stört sig på den, men... Kan försöka ringa ägaren kanske. Men det är inte som att den står jättedumt, eller? Det är en p-bot på det där. Egentligen. Kan vi lämna en p-bot? Vi ser om vi kan ordna det. Vi har fått ett nytt larm som gör att vi får åka ifrån det andra. Han klarar sig precis undan böter. Det är en person som har kört ner diket. Och det brukar vara så här fort snön kommer. Folk har inte bytt till vinterdäck. Och ja, det blir problem. Nu vet inte jag om det är någon i bilen. Det får vi... kolla när vi kommer fram. Men vi kör som att det är någon i bilen. Någon som har kört av vägen då. Jag försöker... Oh, han tvekar. Jag försöker köra som att vi tänker på sådana.
Alltså det är gött att ha ett sånt mod som gör att det blir lite mer halt och att man måste tänka på det. Men när man typ är i en biljakt och man är väldigt så här tävlingsriktad på att man ska lyckas ta han, då är det ju asjobbigt att man inte kan bromsa lika mycket och man kan inte köra lika fort. Och... Nej, första person får vi köra snart igen med. Det var länge sedan. Och polisbussen ska vi köra i nästa avsnitt, tänker jag. Jag vet inte, jag har riktigt feeling nu. Jag tror jag kommer spela in några i rad. Så får vi hoppas att moddet och allting funkar som det ska. Det är en sån sak som kan jag få en och bli otaggad på att köra detta när det bara kraschar hela tiden och man får köra typ 10 minuter innan det är död. Alltså vi var på andra sidan stan och fick det larmet. Jag kan tänka mig att det händer mycket i stan just nu. Här är det två grejer, så här får man kolla den bit. Ja, nu fick vi grönt i och för sig. Jag tycker den här bilen passar in så bra i snön. Den, jag vet inte. Jag kan tänka mig att den här är jävligt god att köra i snön. Då håller vi på att orsaka en olycka. Ja, den ser brutal ut. Vi ska se. Någon som körde ner i diket på motorvägen. Det är väl någon som har kört av då på väggrenen typ. Där har någon kört upp. Hur i helsike han kört upp där? Okej, okay, jag hörde något skrik från bilen. Jag ska se till en ambulans. Vågar vi gå nära här nu? Så vi kan få upp ficklampan. Okej, okay, det sitter någon i bilen. Hallå, det är ambulans på väg här. Jag tror jag plockar ut han i bilen åt dem. Det här kan bli lite mäckigt bärgningsjobb. Det ser ut att vara en bil som... Ajajaj. Hur har han kört? Han har smält upp i... Han har tappat kontrollen helt, måste han ha gjort. Jag tänker vi blockerar av det här körfältet. Det blir för sig hela infarten på motorvägen, men det är så för det var. De får köra runt här lite lugnt och sakta. Man hör det blåser och stormar lite också. Så jag tror han klarar sig i alla fall. Det här bärgningsjobbet blir intressant att se hur de får ihop det. Egentligen ska väl vi ta alkotest på hand om han är bra. Nej, han avled alltså. Nej. Oj. Okej. Okay. Då har vi lite mer problem. Då får vi kalla på de som tar hand om kroppen. Släcktes lampan där, eller? Ah, jag fick lampan, förlåt. Request corner blir det. Och vi får väl ta lite så här. Så jag ska söka igenom och se om vi kan hitta några ID-kort, typ. Det här var jävligt tragiskt. Det ser ut som en bil som har rätt mycket kraft. Det är lite... Eller jag vet inte, jag såg bara röda bromsklossar. Så vi kan... Och han har nog kört ganska jäkla snabbt och på något sätt tappat kontrollen här. Och den här kan ju inte stå här, för börjar den glida ner och rätt ut mot vägen så blir det ännu mer problem. Oj, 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 vad gör du, kompis? Det är så här. Han är helt galen. Vi stoppar trafiken. Jag tänkte vi kör reflexväst på en gång. Alltså mörkt och snö och grejer, det blir inte lätt. Ja, de får plocka med honom. Han är ju galen. Ja, bergen hamnar på fel sida på vägen också. Jag vet inte hur han hamnat här uppe. Han måste ha kommit i sån jävla fart. Alltså härifrån, där jag kollar nu. Och fått sladd eller någonting. Och hamnat upp här och smält in i muren här, eller trädet. Eller, du, det här är också ett alternativ, att han har fått något hjärtstopp eller något och tappat kontrollen. Han måste ha smält en jävla fart. Vi ser, nu kommer bergen här. Det blir intressant att se hur de löser och får ner bilen. Se var han. Jag tror inte han kommer förbi nu i med trafiken dock. Jo, han kommer runt. Den här gubben har varit med förr. Fan, jag måste sätta in assistans på bilen igen. Oj, skrapa lite där. Okej, han fick med den så.
raderna. Den ser inte skadad ut. Det måste vara hjärt... Han kan inte ha dött av en olycka eller krocken då. Utan det måste vara en hjärtstopp eller något. Och så han åkte av. Sen så typ ingen sett han där uppe heller säkert. Vi lättar upp trafiken och gör oss reda på nya larm. Hopp in kollegan. Så inte blir ihjälkörd. Att vi har igång blåljusen lite till. Jag litar inte på dem som åker. Så vi tar och rullar vidare. Och så kan vi åka lite längs med motorvägen och se om det händer något mer. Nu tror inte jag att vi kan se om folk har dubbdäck eller inte. För det hade ju annars kunnat vara en sån grej man kollar. Jag minns också med den bilen samma dag när det var som mest halt. Jag var ute på motorvägen, alltså 80-väg. Och så skulle jag... Alltså det var hur mycket snö som helst. Och så skulle jag köra upp i hastighet tänkte jag. Så att man, eller ja, det var ju infarten mot vägen. Så gasade jag tror jag spann på fyrans växel. Alltså det är typ 80. Alltså däcken bara snurrar och såhär antisladdlampan började lysa. Jag bara oj. Att kunna tappa kontrollen i en sånt läge. Svänger av här. Så, en liten fjoling. Så att vi inte bara åker mot vägen hela tiden. Se om vi kan se några trafikincidenter. Det blev lite trafik nu, det var inte planerat. Vi har larm om en pågående biljakt mitt inne i stan. Och isnön dessutom, så det här. Vi får se hur det här går. Vem har det en motorcykel vi jagar eller om det är en bil? Vi ska se. Det är en bil, det är en muskelbil. Han kommer inte ha det lätt i snön. De där är väl kända för att tappa kontrollen lätt i snön. Så jag tror inte vi kommer behöva göra så mycket här för att han ska tappa kontrollen. Han tar det ganska lugnt i försök. Oh, jag höll på att preja ut kollegorna där, det var inte meningen. Oj, han körde in honom. Oh, det blev en prejning på en gång. Åh, jävlar vad han... Nej, han snurrar och fintar runt oss. Men det är kul med de här jakterna faktiskt. Jag gillar biljakter i detta. Oh, där har de skickats ut. Ska vi göra en liten prejning då? Det är inte så mycket bilar ute. Så. Nej. Ges inte. Ah, fintar oss igen. Vad gör du? Vad gör han? Jag talar med en bil till för detta. Så vi kan blockera in honom lite. För hon verkar ju gilla att fintar runt. Oj, en till olycka. Kollegorna är våldsamma. Jag är inte så överdrivet fort. Oh, en liten drift. Gör en liten prejning här snart. Jag har inte orsakat en olycka än i alla fall. Ja, alltså jag blir orolig när jag hör kollegornas sirener i bakgrunden. Det känns som så kymma. De verkar hålla sig ganska lugna. Ah, okej, nu gjorde jag det. Fan, han fick åka emellan men inte jag. Vad är grejen med det? Sabotage. Blåljussabotage. Nu ska vi se de kollegorna som har lite mer på hugget. Jag åker framför lite och sakta ner henne, tänker jag. Han har två kollegor bakom. Nu vet jag inte vilken väg man kommer ta då. Jag spärrar av ena då. Så hänger ju kollegorna på ifall de skulle... Oh! Körde rätt in i oss. Jag släpper förbi dem. Okej. Tack. För den. All right, vi får hänga på här. Nu har de prejat henne, sådär. Ja, vi kan inte få upp en helikopter i det här vädret här som det är nu. Så vi kan behöva fortsätta med bilarna. Vi får se om det är så att vi släpper jakten, om det blir för farligt för folket runt omkring. Men det är inte jättemycket bilar ute. Jag försökte med prejningarna. Nu känns det som att jag kan prejning som helst, för det är inga bilar här. Nu! Skicka ut den där. Så! Nej, hon kräver undan oss alltså. Dra vapen här eller? Om hon kör mot oss. Ja, det är lugnt att jag tar hela. Tror vi löste det. Just nu får kollegorna andra kläder för att det är inte... Då får de inte de svenska. Det är lite synd.
Bra där. Jäklar vad det blåser av sig. Okej, vi märker säkert på alkohol där. Jag ska backa ut min bil. Se. Ja, vi får spela av ett körfält till, tror jag. Det fanns heroin på henne också. Så det är nog därför hon vill komma ifrån oss. Ska se, vad har vi mer? Vi ber kollegan göra ett alkotest där också. Ja, nu är bilen i vägen. Jag gör så att jag flyttar på den. Så kan de bli sin grej. Den är helt kvaddad också. Ja, hon låg över en promille så det är grov rattfylleri på henne. Jag får se om bilen är stulen. Jag menar, så där kör man väl lite med sin bil annars. Oj, låg ett gevär i bilen också. Och pepparspray, så det här hade kunnat balla ur. Vi ska se. Check. Vi ska se om vi kan få lite införande av bilen. Stulen. Det skedde precis en bilstöld alldeles bredvid. Han snor en bil där nu. Kollegan springer på, vänta, jag tar bilen. Han snor alltså en bil precis bredvid oss. Jag blockerar av han. Så ut ur bilen nu. Va, han knackade rutan och tog bilen precis bredvid oss. Två bilar knackade han rutan på. Ta honom, gubbar. Ja, jag stannar med henne då så får ni springa. Vi tar ju hit en transport till henne så att jag kan hjälpa till där. Jag vet inte om han bara var helt galen. Gick och knackade rutan på bilen. Ah nej, du tog ju dem han. Chilla då, jag tar bilen och kör ikapp jakten. Oj, skrapar vi lite där. Fick vi lära honom en till jakt i stan, vi har inte tid på det. Fick ni honom? Tog ni honom? Varför har de inte tagit han? Jag ska ta dem här då. Varför har de inte tagit honom? Jag fattar ingenting. Ja, där har vi en krossad ruta på den bilen. Det blir väl att vi får kontakta... Ja. Det kom några och plockade upp henne i alla fall. Jäklar vad det händer mycket grejer. Den bilen får vi bärga bort. Thank you. Tow service. Vänta, är han i den bilen? Nej, det är inte han. Ingen aning vart han tog vägen. Men jag tror han var nog hög på något eller något. Han gick och knackade två rutor och hoppade in i en bil. Han kom inte långt från där han snodde den. Men han fick ju också idén att han skulle sno den precis bredvid oss, vilket var lite galet. Vi har fått larm om pågående skottlossning. Någon som går runt med tungt beväpnad, verkar som. Hopp in, kollegan. Jag vet inte om det är någon form av gängskjutning, om det är gäng som skjuts på varandra eller om det är något terrorattentat av något slag. Vi åker full prio. Frågan är om vi ska stanna till innan och ta tyngre väst och grejer. Jag vet inte om vi hinner det för sig, för vi är första patrullen på plats. Vi börjar närma oss, vi stänger oss sirenerna så att inte vi blir en... Så att inte han bara pepprar på oss när vi kommer här. Där har vi någon som går mitt ute i gatan. Det är någonting lurt med han. Han står och pratar i telefon. Åh, okej. Okay. Det var ingen vapen, det var en machete han sprang runt med. Eller kniv är det? Har vi någon med... Ska spara med bilen? Ah, han hugger, eller? Bra med elen. Jag trodde han skulle skjuta där. Eller skjuta mot oss. Det var en kniv då. Jag plockar upp den. All right, bra grabbar. Vad fan, någon springer runt med det här. Någon Halloween-grej kanske. Det är ju faktiskt nära Halloween nu. Vi borde ju ett Halloween-avsnitt som specialare. Där sa jag någonting. Det måste vi fan göra. Vi ska se här. Vi har larm om pågående väpnat rån. Vi behöver inte ens ta ner pistolen. För vi kommer behöva den. Hopp in. Nej, men Halloween-avsnitt blir en specialare. Jag ska se om jag kan spela in det någon gång snart då. Så kan vi ha det som... något slags tema. Alltså en polispatrull med Halloween, under Halloween-dagen. Så man kan slänga in lite Halloween-relaterade larm. Typ massa fulla människor överallt för alla festar väl. Och massa utklädda. Wow! Ingen förstärkningsvapen med oss. Vi hade behövt det under den här larmen som varit.
Eller det som kommer ut kan jag tänka mig. Det gör vår specialteknik att vi blockerar in dörren helt enkelt. Åh, det sköts, eller? Vi backar bak. Jag vet inte, vi har kört på den här strategin innan. Jag vet inte om det är helt hundra, för vi, nu har vi låst in alltså stressade människor med vapen tillsammans med kassörskannare. Jag tänker vi backar bak och låter insatsstyrkan komma också. Vi har fler bilar på väg. Ah, shit, nu ser jag inget mussan. Jo då, nej. Ja, de har förlöjningsvapen med. Han vågar alltså stå så öppet. Vi ska hit till insatsstyrkan också innan vi gör något här. Oh, där var det någon som körde som fan. Var det kanske deras getaway driver? De ser inte ut av någon bil i närheten. Ska jag backa bak bilen nu då? Där står någon med. Jag backar bak bilen. Ah, det är en pistol där. Okej, så finns ett vapen i alla fall. Nu kommer de ju! Ta dem! Vapen! Aj! Jag sköt kollegan tror jag. Jäklar vad det gick fort. Nu har vi getaway driver. Ska vi försöka ta i, hålla i kapp han? Nu kommer insatsstyrkan med. Oh, kan jag åka förbi utan att knäcka någon? Oh. Kan vi få upp en helikopter på den? För jag tror det var deras förare, för han åkte verkligen förbi precis vid oss. Blå bil var det. Ja, det var länge sedan. Annars får vi åka tillbaka lite sen. Jag bara kör på den här raksträckan om han har hållit samma linje. Ja, de har fått tag i han. Eller helikoptern och syn på han. Nu misstänker jag att det är den föraren som skulle vara med. Varför kör man annars precis framför på det sättet? För de hade ingen bil i närheten. Plus att vi fick upp han på radarn. Vet du, vart är han? Nej, där han är. Jag har två röda markeringar. Där är han. Han har bytt bil. Eller försöker byta bil. Att vi backar av här. Ta hit en till bil. Backup needed in Strawberry. Ja, vi har vapen här. Vi vet fan inte om han också är beväpnad. Hörru! Dispatch! This is Victor 13. We're on it! Okej, han sprang ut. Hur fan kom han ut där? Inne i bilen. Han har dumpat sin bil någonstans. Nu är han stressad. Nu vet vi för sig inte om han är involverad i det här. Men någonting lurt var det. Det var inte bara jag som märkte utan kollegorna också. Där har vi han. Oh, han nitar han. Det är bra gubbar. Jag ska åka tillbaka till butiken där samma. Bra, ni har han. Oj, där inne har min kollega också. Kör sönder bilen. Oj, det är lite avspärrat här under gatan. Ja, de har redan fixat det med kropparna och det. Vi kommer fjösa att vi avrundar vid den här. Spänna, kolla här det jag har gått med. Kom in, good prices. Har det tomt där, ja. Okej, det är en som är rädd och en som var helt iskall. Ja, i alla fall, det kommer bli allt för dagens video. Jag hoppas verkligen att ni gillade den. Det finns fram emot Halloween-temat om någon dag. Eller om någon dag, vad blir det? Det blir 31 oktober som den kommer. Och nu har jag lovat för mycket kanske. Jag måste spela in den nu så att jag inte kommer glömma av det här nu. Men förhoppningsvis 31 oktober så kommer den Halloween-specialaren med lite sånt tema. Men yes, jag hoppas verkligen att ni gillade videon. Glöm inte att lämna en like, skriva en kommentar. Så hörs vi i nästa video. Så hejdå!